Nu är det dags att be Mora Aronsson, SLU, Artdatabanken, att komma och ta den här lilla enkla frågan. Hur utvärderar man bevarande status? Och jag tänker, du ska få all tid, så du får själv säga varför du står här och vad du tänker prata om. Kör igång, Mora. Tackar. Vi ser, hörs jag? Nej. Nu hörs du. Nej, nu hörs jag. Tack. Bra. Då fungerade det också. Ska vi se om min presentation kommer så småningom, men nu hinner jag säga lite om varför just jag står här för idag. Vi är ju, Janne nämnde ju att han hade varit med och jobbat med det här sedan 94. Det har faktiskt jag också. Vi fick vårt första uppdrag 94 just till Artdatabanken om habitatdirektivet innan vi ens hade röstat om vi skulle gå med eller inte. Jag kommer att prata lite mer om det på introduktionen imorgon, så att den historien. Men sen har vi en person till som faktiskt var med från The Bitter Start, åtminstone en. Och det är Micke Lövroth som är någonstans här i salen. Var är du, Micke? Eller har han passat på att undvika det här föredraget? jag har sagt jobbat med det här dels på nationell bas med liksom kunskapsförsörjning till hela Natura 2000-arbetet och sen som svensk representant i den vetenskapliga kommittén för direktivet på uppdrag av Miljödepartementet. Och de senaste 12-13 åren som en av dem som har varit med från SLU i konsortiet bakom EU:s temacenter för biologisk mångfald, European Topic Center for Biodiversity, som Mikael nämnde som en av stöttepelarna för direktivsarbetet. Jag har liksom varit med och jobbat rätt mycket med både direktivet på nationell och även på EU-nivå. Och det här med bevarandestatus är ju en av de mest centrala frågorna. Inte minst när man kommer till alla juridiska konsekvenser, alla bedömningar, allting annat som händer, så kommer man hela tiden tillbaka till det här med att bevarandestatusen är det viktiga. Så jag tänkte försöka hålla lite, det blir väl lite utbildning här, eller kurs kan man väl säga, om vad egentligen bevarandestatus är och hur vi beräknar det. Och lite på slutet vad det används vidare till också på EU-nivå. Innan jag lämnar över till Per för att gå in lite mer på frågorna om hur och hur man så att säga beräknar den i mer detalj eller hur mycket som är nog. Men vi börjar från början med vad som faktiskt står i direktivet. Att en livsmiljös bevarande status. Jag kommer att fokusera rätt mycket på naturtyperna här nu. Jag kommer att nämna lite om arterna, men det blir naturtyperna som får bli tråden genom den här presentationen. Men en livsmiljös bevarande status är summan av de faktorer som påverkar en livsmiljö och dess typiska arter och som på lång sikt kan påverka dess naturliga utbredning, struktur och funktion samt de typiska arternas överlevnad på lång sikt inom EU. Och det som så att säga sen då, vad är en gynnsam bevarandestatus? När är det liksom bra? Och för en livsmiljö säger det när dess naturliga utbredningsområde och de ytor som naturtypen täcker inom detta område är stabila eller ökande. Och den särskilda struktur och de särskilda funktioner som är nödvändiga för att den ska kunna bibehållas på lång sikt finns och sannolikt kommer att finnas under en överskådlig framtid. Och bevarandestatus hos dess typiska arter är gynnsam enligt definitionen för arters gynnsamma bevarandestatus. Så står det i direktivet. Sen har det här så att säga förädlats. En del saker har faktiskt fallit lite bort. Som den här sista punkten. Att man utvärderar inte de typiska arterna på samma sätt som man gör med alla arterna i direktivet. För att där bestämde man så att säga, inom de samarbetsorganen inom EU att man skulle
se på det här med typiska arter på ett lite annorlunda sätt. Att de var mera indikatorer på bevarandestatusen för de andra delarna. Med utvärderingen av bevarandestatusen enligt artikel 17. Det är egentligen 9 parametrar som man utvärderar utifrån. Det skiljer något mellan arter och naturtyper, men det allra mesta är gemensamt. Och det som man utvärderar på vad det gäller bevarandestatus, det är dels utbredningsområdet, hur mycket som finns, trenden för den ytan, arealen för naturtyperna, populationen, alltså hur många individer finns för arterna, mängd och trend för den också. För arterna sen så är det lämpligt habitat, det är alltså den omgivning som arterna förekommer i, om den är tillräckligt bra för att arterna ska överleva långsiktigt. Och det är också mängd och trend där. I naturtyperna sen så är det då strukturer och funktioner som är enkelt kan översättas med naturtypens kvalitet. Är kvaliteten tillräckligt bra för en långsiktig överlevnad? Och då inklusive de typiska arterna som huvudsakligen då indikatorer på den här kvaliteten. Och det är så här kvalitet och trenden för den man tittar på. Och sen är det framtidsutsikterna som man då tittar på för alla de här parametrarna ovan. Och i det hela då så vävs också de hot som föregår mot naturtypen eller arterna idag och de senaste åren och framtida hot. Och de som sagt som inte är feta eller blå, de gäller för liksom både arter och naturtyper. Förekomstareal då. Som initialt sa så ska arealen vara tillräckligt stor för att naturtypens kvaliteter är säkrade på lång sikt. Och där jämför man då den arealen som naturtypen finns på, hur mycket som behövs. Så att säga. Hur mycket är nog för den långsiktiga överlevnaden? Och i trenden för naturtypens areal. Är den stabil, minskar den eller ökar den? Utbredningsområdet. Där kopplar lite in också med fragmentering eftersom det beräknas på ett sätt så att fragmenteringen kommer in. För det är liksom en matematisk beräkning egentligen utifrån en förekomstkarta. Men det är också då att den ska också vara säkrad på lång sikt. Det aktuella utbredningsområdets yta jämförs med hur mycket som behövs. Och samma här med trenden för utbredningsområdet. Om det minskar, ökar eller är stabilt. Kvaliteten sen, strukturer och funktioner. Strukturer och funktioner, kvaliteten hos naturen är tillräcklig och behålls på lång sikt. Och där tittar man på hur stor andel av naturtypens areal mår bra respektive mår inte bra. Och sen också här då, trenden för kvaliteten. Är den liksom på stigande eller är den på sjunkande? Och här kopplar jag också väldigt mycket till hotbilderna. Det är 2 parametrar man tittar på där. Det är dels de aktuella hoten och sen de framtida hoten. Och de hoten, de aktuella, då tittar man på det som påverkar idag och 6 år tillbaka. Och framtida hot är då det som förväntas kunna påverka naturtypen eller arten då inom de närmaste 12 åren. Och där vet vi att saker och ting, synnerhet med klimatförändringar, det händer väldigt fort idag. Saker vi trodde skulle ta decennier för 5 år sedan har redan liksom inträffat vad det gäller inte minst när vi håller på att titta på invasiva arter och den hotbilden, hur pass fort saker förändras. Men, och hoten så att säga, de redovisas men de
säga, analyseras inte separat, utan de går in i bedömningarna för utbredning, areal och kvalitet. Och de framtida hoten påverkar då naturtypens eller artens framtidsutsikter. Och den beräknas då för både utbredningsområdet, arealen och för kvaliteten. Och här är det liksom enkelt så att den framtidsutsikten som är sämst är den som ska styra enligt regelboken. Och som jag nämnde initialt också så här, så direktivet är ju det som så att säga, startade det hela. Sen har ju allt det här, hur man ska tillämpa alltihopa, det var ju både Mikael och inte minst Janne inne på, att det här har ju liksom finjusterats, förhandlats och diskuterats ända sedan direktivet trädde i kraft. Och inte minst inför rapporteringarna nu, så det var tredje rapportering, egentligen så var det fjärde rapportering, det var faktiskt en rapportering 2001 också, men då rapporterade man egentligen bara hur man låg till med Natura 2000-arbetet. Förutom Danmark som fick göra en testpilot på artikel 17 då. Och sen har ju liksom hela det här rapporteringsarbetet och hur man bedömer alltihopa diskuterats i otaliga EU-fora, i olika grupper, olika forskningsprojekt har lagts ut för att liksom få det här bättre och bättre. Och det är precis, ni hörde kanske att Mikael sa också att det här med referensvärden och hur mycket som är nog, att där hade Sverige varit en av de, kanske lite av initiativtagarna till hur det här används idag och har varit lite av motorn för det här inom EU. Att driva på att det ska vara liksom en vetenskaplig grund som så långt som möjligt är till stöd för direktivet. Allt det här vävs sedan samman till en samlad bedömning då, utbredning, förekomst, areal, population, kvalitet, livsmiljö och framtidsutsikter tillsammans då med hotbilderna. Och man får en samlad bedömning om bevarandestatusen är gynnsam, otillräcklig, dålig eller okänd. Och sen har man då också trenderna på som bedöms ihop då från alla de här olika bitarna till en slutlig trend då, som antingen är positiv eller stabil, vilket är okej, eller en negativ som då inte är okej. Och en variant utav sammanfattning som ni kan hitta på Artdatabankens hemsida i den rapporten som Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten och SLU Artdatabanken gav ut om sammanfattning på den senaste rapporteringen, så är det, har man här då vävt ihop både status och trend. Det är därför det är liksom upp till 8 olika färger i de här. Men ju rödare, ju sämre och negativ trend, och ju grönare, ju bättre. Det är vad vi gör på nationell nivå. Sen nästa steg då, utvärdering på biografisk nivå. Det är den sammanfattningen som görs utav EU, och framförallt handarbetet görs av European Topic Center for Biodiversity. Där man då ställer samman allt per biografisk nivå. Och ser man till exempel på en utav de presentationerna som finns. Samma då med, men bara med bevarandestatusen för de olika regionerna. Nu så att säga, steppregionen är ju lite speciell eftersom det är bara ett enda land som har den, men så den är nästan helt grön beroende på lite på hur Rumänien rapporterar vissa naturtyper. Sen är det här en karta som är man kan nog sitta och titta på hur länge som helst. Det är alltså en rumslig fördelning av bevarandestatusen på där alla naturtyperna finns. Och ju mera naturtyper i ogynnsam bevarandestatus det är, ju rödare är det. Vi ser att våra fjäll har det rätt så bra, eller vår alpina region, men vissa andra delar av Europa har det lite sämre. Sen kan man ju säga att det finns några lite små mystiska anomalier här.
kartan över Rumänien och Grekland är kanske lite väl positiv om man ser det från hur vi tittar på biologisk mångfald. Och den här visade också Mikael, EU:s sammanfattning, State of the Nature in EU, som är liksom ett, den här är bara laddad ner från EAs hemsida. Där finns liksom väldigt mycket information om hur det här sammanfattningen av alla länders rapportering. Sen tänkte jag bara avsluta med lite kort om användning av resultaten från artikel 17 på EU-nivå. Dels är det väldigt massa övergripande statistik man tar fram på just alla parametrar som rapporteras som går att använda till någonting. Mikael pratade lite om de här Natura 2000-seminarierna om att försöka få det att bli bättre. Mycket underlag för dem, hur man ska prioritera naturtyper och arter. Det användes det här artikel 17-materialet till att sammanställa. Lågt hängande frukter, vilka naturtyper och arter går snabbt att åtgärda. Och inte minst nu i samband med de här senaste åtaganden och det som fisk var på väg att lämnas in. Eller vad heter det? Det heter inte åtaganden, det heter utfästelser, tack. Det gjordes ett stort arbete där också med att ta fram vilka länder har mest ansvar för vilka naturtyper och arter. Tack. Tack Mora. Jag såg det var oroväckande rött på den marina fronten i kartorna. Så det är okänt eller så är det dåligt. Så det... Sen kan man ju också se det på en annan bit. Att egentligen blev det ju mycket bättre efter Brexit. För då försvann den största röda bubblan. Det finns en del som har gjort poänger av det också. Så att säga, men det ska vi nog inte göra för stora affärer. Ja. Allt är relativt. Vi gör så här för att vi ska gå vidare. Och jag tror inte det var jätte... Alltså vi kan spara. Vi fick några frågor som har bäring på det som kommer... Vi kommer att få fler här ingångar på lite samma fråga. Så vi tar med oss de frågorna under dagen. Och tackar dig. Och du ska ju självklart ha... Nu ska jag rätta mig själv. Sniglar är också snäckor. Men det finns fler snäckor än sniglar. Så den här handlar om snäckor. Och att jag sa sniglar, det var för jag tyckte det var lite roligt att snigelpolitiken, miljöpolitiken, men det är snäckor. Tack snälla Mora. Tack så mycket.